Jag började med tequila och blev trummis i en ny orkester. Och sen sa de på post att några skulle gå. Och det betyder Carl Johan, Andreas och jag. Jag hade inga barn då, men Carl Johan hade 2, så det tog hårt på honom. Det var nästan alltid svart i tankarna på Långedragspaviljongen, där jag nästan alltid satt med pensionärerna under vårsäsongen. Och vi såg på de unga och glömska i båtar och i varandras armar. Och